han får fortsätta. Nu lever gästerna i blåa tröjor lite farligt. Kan ändå ta fart framåt. En bra boll. Och det kommer ett avslut och det kommer 1-0. Åtvidaberg får en smakstart på nya farligheter. Skarp i farten igen. Här kanske vi kan få någonting. Målchanserna har varit en bristvara här i den första halvleken. Här kommer ett avslut i alla fall från Bonilla för ett andra mål den här. Inne mittfältsankaret. Lyftningen är det inget fel på. Det finns alternativ i boxen. Så som målskytten i matchen. Theodorska. Felpass. Och här kommer ett intressant läge. Eliosef. Inspelet kommer. Och avslutet kommer lika så från Dylan Kost. Bonilla. Ja, ganska passivt i hemmalaget. Bonilla! Och det är rejält nära 2-0-mål. Djupt in i. Karlsson för sitt OFF. Här kommer inspelet och här kommer. Karlsson. Sätter bollen för Bonilla. Sar kommer ut, tvekar och då har vi 2-0. Och se Bonilla firar. Lyssna på detta. Fint kombinationsspel och här kan vi ha en reducering. Men då får med lite mer folk i detta. Ja, intressant läge. Skott kommer. Lite lätt tröjdragning. Passningen till Grandelius är bra. Erik Grandelius för ett 3-0-mål. Och det som kan spela på små ytor. Här är Josef. Passar direkt. Skarp. Och Karlsson. Och bra skottläge. Det blir Message. Och reduceringen är ett faktum. Skott kommer. Ahlberg bra med. Lyser på resultattavlan här på Tornvallen. Här kommer Åtvidaberg. Men här kommer också en bra. Sörliga och obeslutsamma. Då kommer det här läget och returen ska väl bara rakas i mål och det gör den också. Delad poäng just nu alltså. Det kommer ett skott och det kommer en ny räddning från Sar. Baye kom in, men vilken chans för Harletun, men fortfarande lika på två. Och vad händer här då? Nya möjligheter.